primtal, det är ett tal som jag använder väldigt mycket i både tvåan och treans kurs, men även på grundskolan. Och det är ett tal som kan delas med sig själv och ett om man vill ha ett heltalssvar, men man kan inte dela det med något annat. Så, primtalsfaktorisera. När man primtalsfaktoriserar så beskriver man tal som en multiplikation av primtal. Till exempel 6 är lika med 2 gånger 3. Primtal är då tal som bara kan delas med sig själv eller ett för att få ett svar som är ett heltal. Vi ska titta på 2, 3 och 4. Alla kan läggas i en hög, det vill säga dela med 1. Alla kan läggas en i varje hög, det vill säga delat med sig själv. Men sen kan vi göra en sak med fyran som vi inte kan göra med tvåan och trean. Och det är att vi kan lägga den i flera högar. Vi kan lägga så att det blir 2 i varje hög. Och det här innebär att tvåan och trean, som vi inte kan lägga på något annat sätt, är primtal, medan fyran är ett sammansatt tal. Vi ska börja med att ta fram de primtal som finns bland de första 100 talen. Men allra oftast så klarar man sig med de som finns bland de första 20 talen. Det fanns en grekisk matematiker, Eratosthenes, som levde för mer än 2000 år sedan och han gjorde ett såll. Tänk dig att du skriver upp de första 100 talen. Ett är inget primtal. Och det är ju för att ett kan man bara lägga på ett sätt. Ett primtal skulle man ju kunna lägga på två sätt. Antingen i en hög eller en i varje hög. Och det är ju samma sak för ettan, så den försvinner. Däremot är två ett primtal. Så vi markerar två med grönt. Sen är alla som finns i tvåans tabell är sammansatta tal, för de kan man ju dela upp i två högar. Så vi tar bort alla som är i tvåans tabell och det blir 4, 6, 8, 10 och så vidare. Alla som slutar på 2, 4, 6, 8 eller 0. Så de har vi tagit bort, för de är sammansatta tal. Då kommer vi till nästa tal som är en trea. Och det är alltså ett primtal eftersom det är kvar. Sen tar vi bort alla i treans tabell som 6, 9, 12, 15 och så vidare. Nästa tal, femman, blir då ett primtal. För det har vi inte tagit bort. Sen tar vi bort alla i femmans tabell och det är de som slutar på 5 eller 0. Och sen har vi sjuans. Och där är vi 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49 får vi ta bort. 77 fick vi också ta bort. Och 91. Så fortsätter man med 11:ans tabell. Där har vi tagit bort alla. 13, 17, 19, 23. Här har vi redan tagit bort alla som finns i de tabellerna. 31, 37, 41, 43, 47, 53, 55, 61, 67, 71, 73, 78, 83, 88 och 97. Det vi ska göra nu är att hitta faktorerna till de sammansatta talen. En faktor är ju en del i en multiplikation. För där har vi ju faktor gånger faktor. Gånger faktor gånger faktor. Och det är samma sak som produkten. Det vi har räknat ut. Ett var inget primtal, så det tar vi bort. Tvåan är ett primtal. Trean var ett primtal.
Fyran var ett sammansatt tal. Så vi skriver 4. Jag har skrivit här nere. Där. Och så ser vi om vi kan dela det med det minsta primtalet som 2. Det kan vi. Och 2 gånger 2 är 4. Nu har vi 2 primtal här. Och det är vad vi skriver här uppe i den här på raden vid 4. 2 gånger 2. 5 var ett primtal. Men 6 är ett sammansatt tal. Vi testar. Kan det delas med 2? Ja, det blir 2 gånger 3. Så det skriver vi. För nu har vi bara primtal. 7 var ett primtal. 8 är inget primtal. Vi delar med 2. Då får vi 4. 4 är inget primtal. Så vi stannar inte där utan vi fortsätter. Och tar fram 2. 2. Och då ser vi att 8 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. Nu har vi bara primtal där. Skriver upp det i vår lista. Går vidare med 9. 9 kan inte delas med 2. Men det kan delas med 3. Och vi får 3 gånger 3. 10. Kan delas med 2 och då får vi 5. 11, ett primtal. 12 kan delas med 2 och vi får 6. Den kan delas med 2 och vi får 3. 13, ett primtal. 14 kan delas med 2 och 7. 15, 3 och 5. Sen har vi 16, där får vi hålla på lite längre. Det blir 2 gånger 8 som är 2 gånger 4 som är 2 gånger 2. 17 var ett primtal. 18, 2 gånger 9 som är 3 gånger 3. 19 är ett primtal och 20 blir 2 gånger 10 som är 2 gånger 5. Så det är 2 gånger 2 gånger 5. Resten kommer jag lämna till dig så att du kan göra det själv. Väldigt viktigt att göra det, för att gör du alla de här som är kvar nu så kommer det här att sitta. Och det kommer att sitta genom hela kursen och förhoppningsvis i framtiden också. Nu ska vi titta på några användningsområden för primtalsfaktorisering. När man håller på med bråk så skriver som enklaste form. Vi har 18 och delat med 12. 18 är 2 gånger 3 gånger 3. Så vi skriver det upp i tälljärn. Och 12 är 2 gånger 2 gånger 3 som vi skriver i nämnden. Sen tittar vi på de här siffrorna som vi har här. Ursäkta. Och konstaterar att vi har 2 delat med 2 som är 1. Så det kan vi ta bort. Och vi har 3 delat med 3. Det är också 1. Så det kan vi också ta bort. Och det vi har kvar nu är 3 delat med 2 som är våra tal i enklaste form. Vi tar ett lite svårare. 420 kan delas med 2. Vi får 210 som kan delas på 2. Vi får 105 som kan delas på 3. Som blir 35 som blir 5 gånger 7. Och där har vi våra primtal som vi nu skriver i översta raden. Fördelen med att gå hela vägen ner till primtal är att vi vet att vi alltid kan ta bort om det finns något lika. Och vi vet att vi har fått fram alla som är lika. Sen har vi 90 i nämnaren. Det är 2 gånger 3 gånger 3 gånger 5. Och så tittar vi. Vi har 2:or uppe och nere. Vi har en 3 uppe och nere och en 5 uppe och nere. Så de kan vi ta bort. Kvar har vi 2 gånger 7 delat med 3. Så 14 tredjedelar. Det var det. Nu ska vi titta på ett användningsområde till. Och det är att faktorisera uttryck. Faktorisera som baklänges parentesmultiplikation. Vi ska gå från termer till faktorer. Vi börjar med att faktorisera varje term. Så 12 är 2 gånger 2 gånger 3.
och 4 är 2 gånger 2. Sen tittar vi i termerna. Finns det någonting som finns i båda termerna? Och här ser vi att vi har 2 tvåor. Och som du också ser så försvinner alla tal. Om vi tar ut de här så försvinner alla tal i den här termen. Så vi sätter dit gånger 1. För då är det ju storleken densamma. Sen skriver vi 2 gånger 2 utanför. Och inom parentesen skriver vi det som är kvar, det vill säga 3x plus 1. Det vi har skrivit där. Så det här är fullständigt faktoriserat när vi har 4 gånger parentes 3x plus 1. Här kan man ju självklart bara flytta ut en tvåa också och få 2 gånger 6x plus 2. Men då är det inte fullständigt faktoriserat. Och här har jag markerat alla primtal med grönt och alla sammansatta tal är vita. Så vi kan titta på den en stund. Eller ska du frysa filmen?